Hej på er. Det var inte igår. Rättare sagt, det var 2 månader sedan. Åh, gud. Nu har jag övertänkt hur jag ska starta den här videon. I flera dagar. Jag vet inte vad det är för fel. Så nu kör vi bara. Alltså jag kommer att berätta för er varför jag varit borta. Jag kommer svara på massa frågor. Dricka lite kaffe. Det kommer bli lite som en vlogg. Kan man väl säga. Ni får vara med lite överallt när jag berättar. För jag tänkte att jag skulle egentligen ha gjort liksom en mukbang. Det är för mycket med hjärna. Jag vet inte vad det är för fel. Julkalender. Eller adventskalender. Ifrån december som vi inte ens har. Alltså bara tagit några av. Det är en 3-kalender. Ni ser ju hur livet går. Alltså alla Bens leksaker. Sådär, nu har jag fixat en kopp kaffe. Hade slut på mjölken så jag fick ta i havregrädde idag. Smakar okej. Ska tända ett ljus. Tänd ett ljus och låt det brinna. Jag har färgat mitt hår. Vad tics. Snacka om småprat. Okej. Vad har hänt? Varför har jag varit oaktiv så länge? Ja, alltså det hela började väl egentligen med att jag kände mig stressad. För att jag har ju mitt jobb på Body Shop. Sen har jag även haft lite andra projekt på sidan av det. Jag har hjälpt lite olika företag. Så att jag har liksom haft en hel del. Och jag har alltid varit en sån person som har väldigt mycket att göra. Har väldigt mycket olika saker hela tiden. Därför jag började med YouTube också. Så jag har alltid haft YouTube liksom på sidan av. Men det blev väl att jag kände mig stressad. Och sen så även brist på inspiration och kreativitet. Jag har ju varit... alltså jag har ju uppdaterat en dag i veckan minst. Sen jag började med YouTube. Jag har även haft vloggmånader och vloggveckor och sånt. Och det har liksom varit en standard jag har satt på mig själv. Att det är någonting som jag bara ska göra. Det är liksom ingen snack om saken. Det är något jag bara gör. För det har jag sagt till mig själv att jag ska göra. Jag är väldigt hård med mig själv. Och speciellt med sådana saker. Att om jag säger att det är någonting jag ska göra. När det handlar om att göra någonting som jag vet att jag kan prestera. Då gör jag det. Det handlar om min prestationsångest. Men då kände jag bara en dag. Alltså jag orkar inte uppdatera idag. Och jag vet inte vad jag ska uppdatera, om jag ens ska uppdatera. Känner mig överväldigad av stress helt enkelt. Och av press på mig själv. Så att jag bara kände att, nej men nu gör jag inte det. Och det här är väl inte hela världen att det här sker. Jag får att låta som att jag är någon influencer med flera miljarder följare. Och alla skriver till mig varje dag att vi saknar dina videos. Inte riktigt så. Jag har självinsikt och fattar att. Jag inte är bättre än någon. Varför börjar jag prata om det? Alltså det här är så typiskt mig. I alla fall. Varför jag inte uppdaterat är en kombination av stress, prestationsångest, brist på kreativitet, mycket i livet. Där är min kortsiktiga förklaring. Den kan man gå in på. Små saker varför, men det är i det stora hela. Sen är det även det att YouTube har liksom gått ner sig så extremt mycket. Jag får inte samma respons när jag lägger upp saker som jag har fått tidigare. Visningsminuterna har gått ner jättemycket. Visningarna har gått ner jättemycket. Mina prenumeranter går ner hela tiden. Det är liksom, det går inte åt rätt håll. Och någonstans så har det här ju varit liksom ett space för mig att vara kreativ. Men det har blivit så krystat nu. Så att det har liksom inte blivit någonting som jag tycker är särskilt kul längre. Förstår ni vad jag menar? Utan det har blivit så här press att nu måste jag lägga upp någonting till YouTube. Och då känns det som att kan ju vara därför jag också har tappat folk. Att folk har sett att jag kanske är stressad. Så att det blir liksom inte
så genuint. Och hela min kanal från början har ju varit att det är genuint. Och känner jag mig inte genuin, då kommer jag inte kunna ge det till er. Och då kommer det bli en liksom dominoeffekt att det här inte blir bra. Och så har det varit en spärr för mig här att jag ska uppdatera, men jag har inte vetat vad jag ska säga. För det finns inte någon specifik anledning till att jag inte har uppdaterat. Det finns många anledningar, men ni förstår säkert vad jag menar. Nu babblar jag på. Och så blev det liksom som en press att jag bara, gud, jag måste färga håret innan jag ska spela in. Jag måste fixa mig, jag måste sitta på en bra plats så att allting ser fint ut. Jag måste veta exakt vad jag ska säga. Och du vet, det blev så pressat så att jag kände bara, nej, nu kör jag bara. Jag gör bara. Ja. Och det jag har känt när jag inte har uppdaterat på YouTube har varit att det har känts så otroligt skönt att lägga den tiden som jag lägger på att typ stressa för att få upp en video på något helt annat. Jag vet inte, det har varit befriande på något sätt. Och sen så är det typ som att jag tryckt tillbaka det här med YouTube. Och nu när jag kom på att jag ska spela in nu, då kom allting över mig. Den här liksom pressen jag sätter på mig själv att jag inte har uppdaterat under 2 månaders tid. När det är så som jag är som person så håller jag det. Säger man så? Nej, men om jag säger att jag ska uppdatera, då gör jag det liksom. Ja, så att jag tror att det har varit en mental resa för mig. Så det är väl ungefär lite hur mina tankar går. Yes. Som sagt, den här videon kommer vara helt... ja, ingen speciell redigering, inget speciellt. Det är bara rakt ut till er. Och jag vet att... Går det? Jag vet att ni som kollar på den här videon... säkert kolla på hela. Och de som inte kollar, de kollar inte alls. Så att därför så känns det som att det spelar inte så stor roll hur lång den är, för att de som verkligen vill veta kommer att lyssna. Hoppas ni förstår vad jag menar. Jag har också fått en hel del frågor från er som jag tänker att jag ska ta och svara på. Jag ska ta fram dem. Och framtiden här på YouTube då, den är oklar. Jag tänker att jag kommer ladda upp den här videon så att ni får liksom veta lite hur det ligger till. Och så får vi helt enkelt se, och så tänker jag att jag kommer inte säga någon dag som jag kommer uppdatera eller hur ofta jag kommer uppdatera, utan det kommer vara lite mer beroende på vad jag får för respons på er och beroende lite på min inspiration. Och hur det blir. För att jag lägger ganska mycket fokus just nu på TikTok. Det som har varit skönt med TikTok har varit att det har varit så himla okomplicerat. Bara upp med kameran. Filma lite snabbt när jag känner för det. Tjup tjup, upp med det. Ingen direkt redigering. Endast en liten text där uppe. Väldigt så autentiskt som jag vill att det ska vara. Och genuint. Så att det är liksom inte så mycket... fix och tricks där. Såklart jag älskar allting som har med videoredigering och sånt att göra. Men jag har tyckt att det har varit så okomplicerat och enkelt och kul. Och ni verkar ha tyckt också att det var lite roligt. Så att vill ni följa mig verkligen så är det på TikTok. Uppdaterar lite ibland på Instagram. Där har jag också blivit väldigt dålig för att där upplever jag också att det är väldigt... väldigt ytligt. Det kan TikTok också vara på sitt vis. Men inte den delen som jag är på. Så att där handlar det ju lite om algoritm på ett annat sätt. Instagram ska saker vara lite mer liksom fina. Så att därför har TikTok varit som en liten fri stad för mig. Så att följ mig jättegärna där om ni vill se lite mer vad jag gör. Benz är också med supermycket på min kanal. Och det är det som också har varit... så himla roligt att han är med. Sticker upp huvudet där. Så att ni får jättegärna ta och följa mig där. Jag gjorde proteinpannkakor till frukost idag. Så att jag har lite kvar. Jag tänkte ta och äta det lite till tidig lunch. Eller kallat brunch kan man säga också. Jag äter det endast med socker. Inte särskilt nyttigt, men...
väldigt gott. Och jag får ändå i mig protein. Så jag är nöjd. Ta det. Oh, what to do in life. Tänkte jag säga. Skål. Ni är lite väl. Sådär. Ja, jag tänkte börja svara på lite frågor. Vi ska se. Jag la ut en frågebubbla på Instagram där ni fick ställa era frågor. Så att vi börjar väl med första. Hur mår du? Just nu mår jag ändå bra. Jag, som sagt, så har jag haft en liten period med lite stress. Och sen vid årsskiftet är det alltid lite sådär att man börjar, man funderar på lite saker och så. Men jag mår generellt väldigt bra, har fått bra flow med träningen, har fått bra flow med hur jag äter. Känner att jag lägger mycket tid på att träna bens, vilket också känns superbra. Nu blinkar batteriet. Det var minnet som blinkade. Jag sockrar bara på, sen rullar jag, sen äter jag med händerna. Jag är en enkel person. Ingen mer fancy än så här. Ja. Jag mår bra. Jag mår bra. Så det var många sådana frågor. Hur jag mår. Och det fattar jag. För att ofta när det sker sådana här förändringar. Då är det ofta så att någon går igenom någonting. Eller att det är någonting som är väldigt jobbigt. Men för mig har det inte varit på det viset. Men det har varit mycket saker bara som har gjort att. Ja. Behöver jag förklara mer? Jag tror att ni hänger med. Hur går det med killen? Det går superbra. Det är... Jag har ju en sambo. Och sen har jag en annan kille, vilket är Benz, min hund. Men jag antar att det är sambo ni menar. Och det går superbra. Kan du lägga ut lite inredningscontent? Ja, om det är så att jag kommer uppdatera mer, då kan jag absolut göra det. Jag vet att det är flera av er som har saknat mina inredningsvideos. Jag lade ju ut väldigt mycket sånt förut, speciellt när jag bodde i lilla lägenheten. Och det var ju extremt uppskattat. Men jag har liksom inte, jag är inte nöjd. Jag är inte nöjd hur det ser ut just nu. Så att jag vill typ börja om på nytt. Eller typ byta ut massa saker. Så att just nu har jag inget som jag kan inspirera er med inredningsmässigt. Men om det är så att till exempel om vi flyttar till andra lägenhet och så, då kan det hända att jag filmar det. Och filmar ja, men när vi fixar. Så att det blir inredningscontent. Har du några framtidsplaner? Ja. Frågan är vad? Jag ska. Alltså såklart jag har framtidsplaner, men jag har inget tidsspann på dem. Men jag vill ju skaffa barn. Ja, det vill jag verkligen. Och det är väl det som är en framtidsplan. Så när det är väl hus så småningom. Vill liksom ha en uteplats för Benz så att han kan känna frihet. Mycket sådana grejer. Sen yrkesmässigt har jag inte något direkt så som jag tänker på. Jag jobbar ju på Bodyshop nu och trivs jättebra där. Så att annars framtidsplaner. Inget speciellt mer än det att jag skulle vilja ha hus. Jag vill även resa. Helst i år. Men det är inte framtidsplaner, det är nuplaner. Men... ja, en del sådana där liksom klassiska grejer. Kanske inget som sticker ut helt extremt. Vad ser du mest fram emot 2024? Oj, det här är helt oplanerat. Alltså jag har inte ens tänkt eller tittat på de här frågorna. Så att det här blir verkligen pang på rödbetan så att säga. Vad ser du mest fram emot 2024? Alltså jag ser verkligen fram emot sommaren. Alltså kolla, vad icke-clean girl. Strösocker i en sån här som jag pudrar på här. Rullar ihop och trycker in med händerna. Fresh.
har i alla fall en Carolina Gynning-mugg. Den är jag stolt över. Det jag ser mest fram emot 2024, alltså jag tror faktiskt att det är sommaren. Alltså jag längtar så mycket efter sommaren. Ja. Alltså verkligen mycket. Och jag kommer ha antagligen ganska lång semester i sommar, förhoppningsvis. Och det ser jag också fram emot. För förra sommaren, ja, då jag var ledig, men jag hade inte semester. Så att det var liksom lite osammanhängande. Så jag ser fram emot att ha semester och ha sommar. Och vill även resa i år. Så det är väl det jag ser mest fram emot, skulle jag säga. Då kommer den här in. Har du några planer i sommar? Kom precis efter. Inga direkta planer, mer än att jag som sagt vill resa. Men jag vet inte om det ska ske på sommaren eller om det sker någon annan gång. Annars, sommaren, jag vill bara njuta. Och jag vill ta med Bens på så mycket grejer jag bara kan. Jag vill att han ska få uppleva mer saker. Hade varit mysigt att typ åkt iväg till en stuga någonstans i Sverige och tagit med Bens och bara vara i naturen typ. Det är min plan på så vis. På så vis. Men det är ingenting jag har bokat. Men ni förstår. Vad har du gjort när du varit borta från YouTube? Jag har jobbat. Arslet av mig. Nej, men jag har jobbat mycket. Jag har även som sagt lagt tid på TikTok. Jag har varit med Bens och Derek väldigt mycket. Jag har även umgås mycket med min familj. Jag försöker att vara lite mer närvarande nu för tiden. Och det känns som att YouTube, det här med att jag inte uppdaterar på YouTube, har typ ändå hjälpt på något vis. Jag känner mig inte lika pressad. Jag har även fått en bra vana att jag stänger av telefonen när jag går och lägger mig eller sätter den på flygplansläge. Så att jag ligger inte och scrollar på telefonen innan jag går och lägger mig. Vad har det med att göra? Vad har du gjort när du varit borta på YouTube? Man bara, jag har satt min telefon på flygplansläge. Det har jag gjort. Okej, det var inget bra. Nej, men jag har fått lite mer lugn i mig. Men ja, det mesta är ju det vanliga livet. Jobbat. Tjänat pengar. Varit med Bens. Bens har också varit sjuk. Stackaren. Eller var det när jag höll... Nej, jag vet inte. Alltså, han mår jättebra nu i alla fall. Hur går livet i allmänt? Det går bra. Det går bra. Vart jobbar du nu och hur ser planerna ut? Jag jobbar på The Body Shop på Kupolen. Bam. Och planerna ser jag egentligen bara ut att fortsätta jobba där. Jag trivs på Body Shop väldigt bra. Väldigt fina kollegor. Man jobbar ganska mycket själv, vilket är tråkigt, men jobbet ändå väger upp det och kollegorna jag har väger upp det och min chef väger upp det. Så att allting ja, är väldigt bra på det viset. Så att jag trivs på jobbet superbra. Och det är egentligen inga fler planer. Hur mår Bens? Alltså gosan som ställer den frågan. Hur mår du Bens? Mår du älskling? Han mår bra, han mår bra. Som sagt så har han varit lite sjuk. Han fick allergibesvär. Jag vet inte om jag har sagt det till er på YouTube, men han var dålig där ett tag. Så vi var hos veterinären och vi har bytt ut hans foder och massa såna här grejer. Men nu mår han superbra. Så att det är superskönt. Alltså man bara såg hur hans päls tappade gnistan när han mådde dåligt. Och sen nu ser man verkligen hur han liksom har fått tillbaka hela shinen. Så att man ser det verkligen. Det är som på människor, man ser det på dem när de inte mår helt bra. Och vet ni,
Vaknade upp sjuk i morse. På tal om vart. Och så är det flera, hur mår jag? Och det har jag redan svarat på. Skulle du kunna testa att göra henna fräknar i en video? Absolut, men vet ni vad jag vill ha? Jag vill ha såna henna som alla har i en sån här tub. För jag har ju testat henna fräknar, men med sån här färg som du kan använda för att färga håret och brynen. Oj, oopsie, sorry. Men jag vill ju köpa sån där, ja, ni vet vad jag menar. Det, har ni något tips på vart jag kan köpa en sån som är bra? För att jag vill inte köpa från Amazon. Alltså jag vill inte beställa ifrån någon sån hemsida, utan gärna någon svensk ägd hemsida. Vill du komma? Hanna. Hej. Ska säga hej. Ja, nu vart det sugen, va? Hej Bent. Han bara, vad är det som sker? Wow! Oj. Någon som har skrivit vackraste, tack. Hur går kärlekslivet? Det går bra. Det går superbra. Kan du göra en video där du klipper och färgar en följares hår? Det skulle jag, alltså det har jag varit fundersam på att göra. Jag har till och med skrivit ut det och frågat er förut. Och då var det ju, ni var ju taggade på det och jag hade också tyckt att det var superkul. Men då krävs det ju liksom 100% tillit till mig, och går åt helvete, då är det liksom inte mitt fel. Nej, ska jag. Jo, såklart. Den personen som vill ställa upp på det får ju ta risken att det kanske inte blir exakt så som den vill. För att jag är inte utbildad frisör. Jag är hobbyfrisör. Men jag gör ju såklart alltid min makt för att försöka få det så fint som möjligt. Ni vet ju, jag älskar ju hår. Vårat hunden leker kom. Sådär, nu har jag fått på ett ansikte och ser lite mer mänsklig ut. Och nu känner jag att jag börjar bli ännu mer förkyld. Jag ska i alla fall, jag är ledig idag, sen jobbar jag imorgon, så jag hoppas att jag, det kommer vända. Ska även och handla snart. It is what it is. Men det jag egentligen bara ville säga var att jag hoppas att ni uppskattade den här videon. Och att jag kom med lite klarhet. Och att ni fick veta lite mina tankar, hur de går. Vill ni fortfarande följa mig och vara med i mitt liv, då är det TikTok som ni ska följa mig på. Det heter Hilda Hintze. Sen kan ni även följa mig på Instagram, där uppdaterar jag också lite då och då. Och sen så kommer det bli här på YouTube när jag får feeling. Ja, håll er uppdaterade så kommer ni att få info. Ja, men jag vill bara säga tusen, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas verkligen att ni, ja, uppskattade att jag i alla fall la upp någonting. Och så vill jag bara säga tack, tack, tack till alla er som har hört av er och frågat hur jag mår och varför det inte har kommit någon video och så vidare. Ni får det jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!